vapen eller vad vill du ha för låda? Jag har 1, 2, 4 eller 7 till dig. En färg för mig. Jag tar nummer 1. Nummer 1. De går på löpande band här nu, Gunnel. Färgfemman. Knack, knack. Vad har vi där? Fem färger. Får du samma färg två gånger så är spelet över. Säg nummer. Jag börjar med 1. Du börjar med 1. Gunnel. Ja. Hur är läget? Jo, det är bra. Vill du att det ska bli bättre? Ja, hoppas. En miljon. Gunnel,